sätter vi igång med intensivkurs eller vad vi ska Yes. säga. Ja. Så vad ska vi jobba med då? Men det kanske vi ska ta sen utanför lektion. Ja, men precis. Ja. Men har du några förslag? Eller vad vill du göra med? Förslag som helst. Jag har för många förslag. Alltså, vad vill du jobba med idag? Idag tänkte jag speechless. Intressant. Ja. Har du några problem med den? Jag tänker att dels måste jag lära mig den lite bättre melodin. Jag börjar sätta den, men kanske inte varenda liten så. Men sen också att lägga tonerna på smarta sätt. Alltså du kommer upp till alla. Vad säger du? Om jag du kommer upp till alla? Ja, jo. Utan problem? Typ. Du gör det så som du vill ha det i alla fall. Ja, du måste säga om det verkar vara något problem. Ja, nej, men det bestämmer väl du. Om du har något problem eller inte. Frågan är vad du vill. Vill du låta likadant? Eller vill du göra det till din egna? Eller, för jag tycker det är rätt bra prestation om du lyckas köra igenom den som den är bara. Ja, precis. Den är stor. Första gången jag hörde den så fick jag rysningar. Alltså när den är så här stilla och det är som... Alltså mäktigt budskap. Text. Ja, eller hur? Jag håller med. Så bara... så här, vad är det här för en låt? Wow. Yep. Och jag så håller är med. det fortfarande Disney och barnfilmer. Alltså jag är fast i det. Det är bland det bästa. Alltså det är så mycket skapande bakom det liksom. Ja, det är så många lager. Barnen kan ta till sig det och vuxna och alla på olika speciellt Lejonkungen, det kommer jag ihåg så mycket. Aladdin visste jag liksom inte om att det fanns något djupare budskap i så. Men det finns det ju. Jag är inte cool på den. Nej. Det är Aladdin helt enkelt. Det får du göra. Jag har sett det några gånger. Jag gillade Jasmine, jag var lite kär i henne. Ja. Prinsessan där. Synd att hon var tecknad. Ja. Men. Men ska du slänga på den då? Får vi lyssna? Vi börjar där. Men sen är jag nyfiken på att du hade någon metal-version av den också. Så lite grann, om man ska gå mot den, vad ska man tänka på då? Absolut. Jag kan plocka fram den under tiden. Så kör du. Here comes the wayman to wash me away, a tide that is taking me under. Swallowing sand left with nothing to say, my boots drowned out in the thunder. But I won't cry, and I won't start to crumble. Whenever they try to shut me up, cut me down, I won't be silent, you can't keep me quiet, won't tremble when you try it, all I know is I won't go speechless, 'cause I'll breathe when they just suffocate me, don't you underestimate me, 'cause I know that I won't go speechless. Written in stone, every rule, every word, centuries old and unbending. Stay in your place, better seen and not heard, but now that story's ending, 'cause I cannot start to crumble, so come on and try to shut me and cut me down, I won't be silent, you can't keep me quiet, won't tremble when you try it, all I know is I won't go speechless, speechless, let the storm end, I cannot be broken, no I won't
Har den slut då? Ja. Jättefint. På riktigt, det var ju... Visst var det... Du har inte sjungit mycket under de här stunderna där vi inte har träffats, va? Nej, alltså det blir Ja. 10 minuter på morgonen. Ja. Du ser vilken skillnad det gör. Att du vilar. Aha. För det fanns ju inte någonstans där det var fel på den här. Ja. Du grittade precis så som man ska göra i Skanka Nancys. Du sa, I won't be silent. Det var från magen. Du gick upp i jättehöga pitcher med full kontroll och styrka. Men, Fanns ju inte ett fel. ja men, ja. Ja du. Nej men, ja men, vad kul, men... Nej, alltså det är jättebra. Ja. Du sjunger ifrån hjärtat. Alltså, Kanske sådana låtar vi skulle hitta. Ja. Mm. Som man känner någonting för. Ja men precis. Men det här var det bästa du har gjort. Ja. Wow. Ja, tack. Du gick ju till och med upp på en liten pitch där mot slutet. Det var ju sketacoolt. Ja men alltså, det känns som att jag kan ta det ännu högre. Klart du kan. Ja. Så länge som du inte tänker för mycket. Bara kör. Nej men det är sant. Japp. Men det här var jättefint. Tur att vi spelar in det. Ja. Du ska få höra sen. Ja. Har du spelat in det själv någon gång? Nej, jag hade ju tänkt jag skulle göra det, men jag har inte fått det till att bli. Nej. Mm. Men om man ska summera 2 veckor utan lektioner, utan mycket sjungande, Ja. utan mycket sång, så tänk på att göra på ungefär på samma sätt framöver också. Ja. Mm. För att mer än 10 minuter, 15 minuter, max 20 på en dag. Ja. När det gäller att öva nya muskler. Ja, just det. Så har du en låt som vi ska öva på, ja men gör inte den mer än max 20 minuter efter du är uppe. Gör någon annan sen. Ja, men precis. Just. Mm. Nej, men det är bra att ha klart för sig vad ska jag göra de där minuterna. Alltså. Det förstår jag. Och det tänker jag väl, det bästa som vi kan göra är väl att vi hittar en låt så småningom. Vad vi ska jobba med. Vill du jobba med denna och göra den lite tuffare som vi sa, eller som du sa. Så kan vi ju lyssna på metal-versionen som jag tänkte på. Jaha, vad har du sjungit med för någonting då? Jag började de första dagarna, då fick jag 2 tips av dig. Det var ju Misstag med Miss Li som jag körde några dagar. Och så var det, nej vad heter den? Mr. Misery. Ja, just det. I Mr. Misery. Och när jag startade igång Mr. Misery då kände jag liksom, fint. Det här vore kul att kunna. Men, Ja, varför inte? varför inte? Ja. Och så skickade jag iväg den med Kelly Clarkson också, var med, det var lite halvtråkig. Ja, just det. Jag hittade fler med henne. Då började jag hitta liksom flera med Kelly Clarkson. Som, men gud, det här kanske... Jag trodde bara hon hade gjort en låt och det var när jag var ung. Men tydligen så har hon fortsatt. Och många refererar till henne som, alltså hon tar de absolut högsta tonerna. Så att jag vet inte riktigt, jag har inte lyssnat på henne på 25 år, 30. Alltså när du skickade den, då lyssnade jag på fler av henne. Och bland annat har hon gjort Creep, heter den så. Det är Radiohead som har gjort den. Och så hon har gjort en version som var så cool. Alltså det är lugnt i början och så är det riktigt maffigt där i mitten. Okej. Det går högt och tänkte, wow, kanske här vore något. Ja. Det var inte Ja, alltså, om du skulle göra på det sättet som du har gjort idag så är det bara att du köra på vilken du vill. Du fixar dem. Det är inte svårare alltså. Ja. Det var fett idag. Kul. Mycket. Ja. Loreen, Arabica Night, nej, Naomi Speechless. Men det måste vara den, ja. Här är den. Okej, nu. Nu. Mamma, pappa. Skärm. Naomi, här. Here comes the wave meant to wash me away. The tide has taken me under. Måste bara pausa. Det bästa med den här är att man hör så överdrivet tydligt för att hennes röst är så pass långt fram i produktionen. Så man hör exakt vad hon gör, vad hon andas, hur hon gör det, om hon tar i. Ja. Lyssna efter det. Ja. Nothing to say. I
Hittills har det inte hänt jättemycket. Det hände ju någonting mot slutet bara, på sista meningen. Här. Och visa lite power. Men det kommer igång. Paus. Skillnaden på den här och det som du sjöng, det är ju att det här är lite mer, väldigt mycket mer supported. Alltså jättemycket mer, inte compression, men alltså mycket mer definierad väg ut för en mix. Alltså du sjöng jättevackert. Och det är ju där uppe, men det är lite halvsvårt att kanske kunna ta i där uppe på det sättet. Nej, det är det inte alls, för det gjorde du på sist. Så jag tror du hade fixat det här. Det här är lite mer, lite jävla grann. Men jag tror det kommer bättre, för annars hade jag nog inte rekommenderat det. Vi får se. Ja. Ja. Så grunden för att komma dit är att man kan komma upp till de här tonerna på ett rent sätt. Ja. Och det gör du. Så då kan vi bara trycka på det. Rätt smidigt. Gillar du den? Eller nej? Absolut. Men vad är det hon gör? Förstår jag det? Alltså, jag hör lite för svagt för alltså riktigt bra. Men jag kan skicka över den till dig. Ja. Det gör vi. Jag så här ska bara flytta på mig själv. Hej. Så. Ja. Vi ska se, vad har vi där någonstans? Vi gör så. Jag hittade en helt ny kvinna för inte kvinna. Jo, det gjorde jag i och för sig. Men, jag menar sångerska. Ja. Som jag har missat henne i de senaste 25 åren, tror jag. Hon var nog stor på 80-talet. Jag kan visa henne. För det var lite samma sak som Hailstorm, fast på ett sätt fetare. Fast ja, det är jätteskumt. Jag ska visa. Ja. Kan visa sen. Skicka den. Nu delar vi. Copy. Nu så. Det som hon gör, det är ju som sagt var att det är väldigt mycket I won't be silent. Det är väldigt mycket från grit. Ja. Det som du behöver göra när du kör weak exempelvis. Ja. Jag har skickat den nu. Du kan ju ta och öppna den om du vill. Jag tänkte kolla här.
Där har vi väl egentligen den första. Typ 104 eller någonting. Kolla där. Så är det. Alltså. Ja, det går bara i telefonen. Ja, jag hör. Vad sa du på ungefär? Ja, där typ. Ja. På andra delen på refrängen blir det. Ja, du hör att hon har bra styrka med sig där också. Ja. Väldigt stabil. Nu börjar det hända grejer. Börjar ta i lite. Exempelvis. Det handlar ju egentligen om att få mer dynamik, mer, expressions. Mm. Men du fattade vad hon gjorde, eller? Nej. Jag tror så här, om jag försöker härma henne helt enkelt. Gör det? Nu, på en gång. Ja, varför inte? Ja, men det går ju för snabbt. Kolla. Vad är det som går för snabbt? Ja, vi måste först förstå hur hon gör, och det tror jag du gör. För du gjorde ju en del av det när du sjöng det. Du gick här ner från så. Alltså jag tror jag måste lyssna på henne så stoppa Okej. och så härma. Ja. Då kör vi på det. Till nästa gång. Ja. Japp, det är lugnt, det är lugnt. Ja. Men vill du att vi kör på den här till nästa gång? Ja, men absolut. Naomi Scott. Jag ska skicka den som du sjöng idag då. Ja. Kan du hänga i julgranen? Ja. Eller kan du visa upp för folk, för den var ju fet. På riktigt. Tack. På riktigt. Du kommer att bli överraskad när du hör det. Ja. Ja. Väldigt bra. Bra kämpat. Tack. Tänk nu inte för mycket på hur du gjorde, för då kommer det gå åt helvete. Ja. Jo, jag lovar dig. Nej, men det är så. Man ska vara nu när man sjunger. Japp. Alltså, inte tänka på hur ska jag göra om en takt eller två. Nej, för jag vet inte hur mycket du har tänkt eller planerat eller övat på den, men alltså du gör alla de där elementen som vi letar efter i de här låtarna. Det gjorde du i denna. I Speechless idag. Alla. Jag bara letar efter en känsla. Jag vet inte vad jag gör tekniskt riktigt. Bra. Ja. Fortsätt med det. Mm. Det är exakt så. Det kan inte bli bättre. Mm. Och kan vi ju skicka lite fram och tillbaka ifall vi hittar någonting annat. Ja, men precis. Och så hörs vi onsdag då. Hörs vi på om en vecka, ja. Ja. Så skumt. Onsdagar, men okej. Kör vi. Ja, men alltså det tror det blir bra. Ja, det tror jag också. Skicka under tiden ifall du har några frågor. Ja, men jag gör det, absolut. Ja, typ jag kommer inte upp där. Eller hur gör man inte? Det kommer komma frågor. Bra. Gott kämpat. Ja, tack. Det är som en vecka. Hej. Det är som en vecka. Now the killer, now I need the